Du dömer ditt tredje JVM och har varit på ett AVM. Vad är skillnaden att döma internationellt jämfört med hemma i SHL? Den stora skillnaden är att du har inga relationer, varken till tränare eller till spelare. Så att det är just det att du måste vara lite rakare i kommunikationen, vara lite snabbare i dina beslut och framförallt våga ta beslut där ute. När det kommer det här farliga spelet, våga gå upp på 2+10, större straff och så vidare och inte åka runt och vänta på att det kommer komma en bra utvisning. Utan du måste vara på tårna, du kan inte styra spelet överhuvudtaget utan du måste vara där när det händer. Och inte påverka. Det är det värsta domare kan göra, gå in och ta en dålig utvisning. Det ger extrema konsekvenser att spela 5-4, då oftast så ringer det. Hur är det med farten då, just när man tittar på liten och stor rink? Skiljer sig det ut för er än det? Nej, men det är ju jättestor skillnad. Just det här att vi trycks in mot mål mycket, mycket mer. Vi tvingas vara snabba på fötterna. Nu är ju inte jag den snabbaste domaren, men jag tvingas röra på mig betydligt mer än vad jag behöver göra i SHL. Det som är bra är ju att du trycks emot mål, vilket jag kan tycka är skönt, att man är aggressiv nära mål när det väl händer. Men just det att när försvarande lag får pucken, då gäller det att man inte är i vägen, för att står man i vägen där så kan det bli farligt åt andra hållet om anfallande spelare får tag i pucken på grund av att vi står i vägen. Vem ger dig feedback och på vilket sätt går det till? Det är ju ett team här som har hand om oss. Nu är de ju ganska många i och med att vi har sammanstrålat med Victoria också. Så under matchen så har vi egentligen tre stycken. Det är en som sitter och tittar på oss lite från himlen, kan man säga, lite som scouting, som egentligen inte tillför så mycket just i matcherna, utan det är mer att han noterar till kommande turneringar. Sen har vi direkt feedback efter matcherna, under matchen också, som är med. Det handlar mer om coachning numera, inte vad vi gör dåligt utan vad vi gör bra. Sen kan man gå in på detaljer efter matchen när vi sitter på hotellet och har våra möten. Så under matcherna så är det positiv feedback som tar fram det bästa hos domare. Hur är upplevelsen då, bara att vara och döma och vara med på ett mästerskap så här? Nej, det är helt fantastiskt att få vara i Vancouver, i Kanada, i G20. Många förstår inte hur stort det här är. Juniorhockeyn i Kanada, det slår av VM. Det slår nästan OS också, skulle jag säga. Nu är det såklart att det inte slår OS, men det är ofantligt stort att få ta del av ett sånt här mästerskap med de här killarna som någonstans kommer utgöra framtiden. Som domare så är det helt fantastiskt.